God morgon på er. Nu är det en ny dag, nya tag. Det är fredag, vi gick upp 7:15. För att flytta bilen. För att alltså parkeringarna här är ju lite kaos. Så att det var så att hitta en parkering. Och sen så den vi tog kunde man bara stå till 07:00. Så började vi åka och flytta den. Men nu hittade vi faktiskt en ganska bra parkering. Men bara att den kommer vara pissvår att få sen. Alltså när folk slutar jobbet. Men det var bra att veta att det finns något vettigt att parkera. Tur att vi ska ha bil här alltså. Yep. Det kommer inte gå. Ja, men sen så då var vi också inne på ICA. Och jag köpte nya Nockon. Så jag tänkte att vi kunde prova den. Dagen till era. Och grejen är att när jag packade för den här resan så kollade jag inte vad vädret skulle vara. Så jag bara, nej men det är sommar. Det är sommar. Ja, ah, kommer vi upp hit så är det typ såhär 16 grader då. 13-16. Jag har tagit med mig en enda tröja. Jag har med mig en och det var den jag åt i. Men den ska jag se, passar inte hur mycket jag har med mig. Ja, nu så provar vi den här i alla fall. Luktar? Mm. Den luktar ändå gott. Jag älskar hallon. Fast jag gillar inte riktigt hallondrickor alltså. Mm. Jag älskar den. Prova. Så bra. Fast den smakar typ surare. Men det gillar jag. Det gillar du. Mm. Dagens plan är att vi ska mysa till lite här på morgonen. Dricka något gott. Hon tar kaffe, jag tar Nocco. Sen ska vi börja fixa oss. Och sen ska vi ju då på second hands idag i tanken. Eller hur? Med Ophelias kompis som bor här. Så det är så kul. När jag googlade igår så hittade jag jättemånga. Alltså Eriks hjälp för myrorna, Röda korset. Mm. Så det ska bli kul. Och jag behöver köpa tröjan. Helt enkelt. I know it's important for me to be here because I have to take accountability for my actions. Ja, nu passar det, Sarah. Sju, åtta månader senare. Okej, nu ska ni få se dagens outfit. Jag har på mig den här klänningen som jag hittade på second hand hemma i Karlskrona. Alltså så fin. Och sen så har jag ju då den här väskan till. Och sen ska jag ha de här sandalerna. Och Ophelia är en 90s Gary idag. Very nice. Ja. Det där linnet, vad är det du hittade second hand? Ja, på vintern. Alltså älskar vinter, vi är besatta av vinter. Vi är besatta av vinter, jag tror linnet kostade typ 20 kronor. Så nice. Byxor, Miss Lisabell, X, Nike. Yay. Nu drar vi på stickan. Jag köpte den här tröjan på förra Instagramen. Jättenice, 45 spänn. Så nu går vi in här då. Jag har hittat ännu mer stolar. Ja. Oh, nice. Några fyra. Ja. Hej hörni, klockan är nu typ 2. Vi har varit på oändligt med second hands. Och vi har hittat, eller jag har hittat hur mycket kläder som helst. Ja, inte så mycket. Men jag har hittat kläder. Och Ophelia har hittat grejer. Som vi ska visa sen. Men det vi ska göra nu är att ta tag i all skräp. För vi hittade miljörummet, det var verkligen precis utanför byggnaden. Vi gick ju verkligen i hela byggnaden igår, alltså alla våningar, alla ingångar. Man hittar ju verkligen på det sista stället man letar på. Ja men alltså förlåt, vem lägger det utanför? Ja oh, jisses, ja så vi ska ta ner det här skräpet nu. Nu ska du få visa. Ska jag få visa nu? Mm, vad du har köpt. Då har jag köpt stolar. Mm.
Jag gillar pinnstolar, men jag tycker inte nödvändigtvis att det måste vara exakt likadant. Eller likadana stolar. Mm. Så då har jag köpt 2 stycken bruna, mörkbruna. Och det är egentligen den här modellen jag tycker är finast. Mm. Men alltså de är så svåra att få tag på. Men jag tycker det är charmigt det här alltså. Ja, sen så är de ju pisslitna. Men jag tänkte ha dyna på. Ja. Så det spelar inte så stor roll. Vad fick du de 2 för de bruna? För de var ju på samma ställe. Ja, alltså de kostar ju 350 spänn. Oj. Ja, tillsammans då. Så att den för 150 och den för 200. Mm. Och sen dynorna, de här. Just det. Kostade jättesöta. 25 kronor styck. Fina. Och sen så fick jag dessa på Röda Korset för 50 kronor styck. Det var riktigt bra. Ja, så de var ju mycket billigare. Och de är ju lite slitna. Men jag får se om jag orkar måla om eller om jag bara har dem. Ja. Jag tycker inte det stör så mycket faktiskt. Sen så köpte jag en lampa. Och jag sa verkligen i morse att jag ska ha en sån här. Precis, vi pratade verkligen om det. Så då, fast jag tänkte egentligen grön. Fast jag pratade ändå om någon lite så här lugn Och så hittade jag den här. Ja. Det är ingen lampa i. Men asnice. Den skulle du väl ha där över va? Över här. Det blir ju jättefint. I köket. Ja. Det är så många rum. Och sen har vi köpt. Ja. Vi var inne på normalt. Jo, det är knivstället. 20 kronor ju. Det tänkte jag slipa och bara lacka lite mörkare. Ja. Asnice. Ja. Och. Här är ju mina grejer då. Jag hittade en hel del grejer. Först hittade jag den här toppen. Alltså hur fin, det är liksom en korsett med det här. Alltså, how nice. Så fin. And I liked the sound of that. Mm-hmm. 40 kronor. Den här jackan var ju typ det sjukaste. Det är ju typ en bomberjeansjacka från Levi's. Yes. Jag köpte den här och 2 till grejer för 70 kronor sammanlagt. För att det var kilopris på den. Alltså den här. Så bra, så att jag fick den här för typ 50 spänn eller något. Alltså det är det sjukaste. Ja. Någonsin. Alltså när, den dagen du inte använder den där länge. Ja. Alltså soptunnan här borta. Verkligen. Och sen på samma ställe hittade jag den här. Eller var fel, jag som hittade den till mig. Cargo kjol. Det har jag varit ute efter. Och till det så hittade jag det här bältet. Som jag tänkte ha till. Asnice. En klänning. Kostade verkligen 90. Mm. Den kostade verkligen 90. Men det är den här. Den var lite så Y2K 90s. Jag hittade en del klänningar alltså. Mm. Det här är lite så baby doll dress. Så. Med typ. Ja. Söt. 40 kronor. Lite mycket klänningar. Den här svarta. 85. Ser ut så upp. Den har en liten rosett. Nice. Men det jag gillar bara att den var så här lång. Och sen att det var spets liksom så här. Was nice. Den här kjolen. 45. Som har det här mönstret som var jättefint och somrigt. Och så har man den liksom low. Med typ mina beige sandaler. Och sen så hittade jag den här för 75. Som ser ut så här. Cute! Alltså så bra grejer. Verkligen. Eller inte det. Men det fanns så många affärer. Det fanns så mycket second hand så här. Alltså det tog aldrig slut. Och vi har ju, det finns ju många mer som helst. Ja, alltså vi var på typ 5 kanske. Ja. Alltså. Så snygg. Mm. Den var ju verkligen, det kanske inte en sån här klänning. Fast man kan ju faktiskt ha det en sån här klänning. Ja, men vad är det för människor som har bestämt sig? Ja, såhär, gett bort den. Ja, nej jag vill inte ha den längre. Ja. Vi har köpt daddelbollar. Med kakao. Så jag tänkte prova. Här har du en daddelboll. Det låter lite roligt. Det är liksom en liten, oj, där var pappa. Jag bara. Det är sånt. Ja, det är så rädd. Det är lite mörk choklad. Ja. Ändå. Mm. Gott ju. Till lite vin sen. Mm. Det är lite vibe ändå. Till vår sangria. Ja, vi ska ge sangria. Kul. Mm. Nu ska vi ladda inför löp. Det är jobbigt. Jobbigt. Men vi måste ju faktiskt inviga för det är en löpbana på taket. Det måste du visa. Det är brutalt. Mm.
Jag har inte sett den själv, men det låter brutalt. Så vi ska springa runt här som tokar. Nu är vi ombytta och ska inviga taket. Det ska ju då tydligen vara en löpbana där uppe. Så det ska vi göra. Ja, det är verkligen en löpbana. Vad roligt. Nu ska det. Ja, vad roligt. Kolla, här kan man ligga. Vad är det du längtar för Norrköping? Men jag kan inte, den är jättesvår. Norrköping. Se vad klockan. Nej, den är fem va? Nej, vad är det? Sex. Sex. Det låter bekant. Klockan är sex nu. Jag har slängt på mig kjolen, alltså den här cargon. Ja, vi har inte knäppt hjul för som jag köpte. Och det här linnet jag köpte på second hand här med Karlskrona. Celia, som vi var med på second hand, hon är på väg nu hit. Och så ska vi äta sushi. Och så ska vi dricka vin, vi ska ge sangria. Hallå, vi har... Nej, vänta, vi ska ha hennes vin för det. Så var det. Vi får göra den sen. Nej, men vi bara tar friheten. Ja, men jag tänkte att jag har ett annat så vi ska lyckas som det. Ja, precis. Så vi ska lägga fram lite snacks, tänkte vi. Här har du redan hällt upp lite nät. Oj, de är verkligen skruva. Ja, det var det jag funderade på, om det där är gluten. Det är det nog. Men du får ta varmötterna. Ja, fina. Sen så en liten... Någonting till havet. Vi kan ta en massa som jag köpte. Men man ska ju... Jag just den här servetten. Den här till att ha de bollarna. Kolla vad söta. Jättesöta. Vad ska vi ha bollarna? Oj, vad mycket det var. Vad många. Så, fyra. Ja. Det här blir ganska bra. Ja, det blir jättebra. Och sen lite lätt. Lite lätt. Vem ser den? Är det den här som var min? Ah, spännande, gud. Jag tar ju alltid såna som är friterade. Men min mage kan ta det. Det verkar som lite där. Vad är det för något? Det är så pasta, vatten och typ tofu brukar det vara. Åh, det luktar ändå intressant. Ska jag ta en slurk? Nej. Det var äckligt. Men då tar jag det. Skulle jag bara, då tar jag det. Jag tar din miso. Nej, det var så farligt man kan tänka. Jag hoppades det. Bartenden är igång. Ja, pick a knife. Jag tänkte, alltså de här knivarna är så jävla bra. Det är verkligen tjejorna. Tjejorna på drinkkväll. Alltså, jag älskar sangria. Ja. Så. Gud, vad mycket frukt. Ska det vara så här mycket frukt i? Ja. Och hur mycket av det här ska du ha? Det står väl på det. Det är du som har receptet, Gunnar. En flaska rödvin. Men vart är rödvin? Men det spelar ingen roll, man kan göra på rosé och... 2 deciliter, absolut. Ja. Men då kör vi bara på. Kör lite. Är det här två eller? Ja. Man bara håll över kocken. Jag låter alltid du göra det, ska jag hålla. Jag tror inte ens det poppar så mycket. Jag tänkte att, att jag bara tog mig friheten och tog av. Ja, det tar det så mycket bak. Alltså det här kommer bli perfekt så. Ja, jag är spontant med den här fonden. Jo, gör det. Helt ärligt. Nej, jag kan lycka. Verkligen. Det är verkligen the aesthetic right now. God morgon på er. Vi hade jättemysigt igår. Sushi, tjötare, drack vin och sangria och så, det var väldigt mysigt. Och jag fick sova längre idag också, så det var ju skönt.
Ni ser ju. Jag har bara slängt på mig en kjol och en topp här nu. Ska göra något åt det här. Och sen så ska vi ju ut på nya äventyr. Och vi vill ju gärna hitta ett matbord. Men det är lite knepigt där. Men vi ska i alla fall på fler segment idag. Nu ska Ophelia dra igång med sin första diskmaskin. Så vuxet här. Alltså jag har ju satt igång diskmaskinen innan. Du måste bara veta. Du måste bara förklara det. Jag tror att jag är bortskämd. Så jag har inte gjort det här. Men inte mitt alldeles fyrt. Nej, inte min. Ja, minsann. Wow. Det funkar. Friends. Här är någon som säljer en sån här handdammsugare. Mm. För 300 spänn. Ja. Ja, men absolut. Nu ska vi se vad vi är redo för. Då skriver vi till henne. Hittade ett skoställ här på klassrofan. Den här hittade jag till Ophelia på Stadsmissionen. Mm. Asnice uppläggningsfat. Nu ska vi se här om det, om det passar. Hur mycket sa du att det skulle vara? Alltså som maxmarknads 116 och 52. Ja. Ja, det var jättebra. Nu är det dags för Åhléns outlet. Jag har aldrig varit på en Åhléns outlet, så det ska bli jättekul. De här ska ju vara dyrt på Nars Flush. Pandy Fizzy Bubbles. Ni har sett Fizzy Bubbles. Yeah. Det är en karaktär. Nej, men Fizzy Bubbles heter inte de det egentligen. De som, ja, det är de riktiga liksom. Undrar om det är olika smaker. Nu tar jag en grann. Då tar jag den då. Och de smakar exakt. Mm. De är faktiskt jättegoda. Det jag gillar med de här, det är att de, eller så de vanliga också, för det är mitt favoritgodis. Det är att de smakar som svettmedel luktar. Alltså, är det bra? Ja. Långa runda. Men det har varit jättemysigt. Klockan är 23. Vi kan göra en liten hal här. Så här är det. Det var ju det fatet. På Åhléns outlet, jag köpte de här godisarna. På normal köpte vi en ansiktsmask som vi ska ha sen. Några typ av linschips typ. Sen köpte jag två stycken såna här, för jag vill byta ut mina i sovrummet så det blir lite mer färg. De kostar 50 kronor styck. Och sen så köpte jag bara en sån här bralette, för jag vill ha det under min vita intimissimi tröja. Den kostade 149. Mm. Fast nej, den kostade, det är rekpris. Den skulle kosta typ 80. Jag vet inte om någon klickar i det fel. Alltså någon jävla diskmaskin. Ja, vi får inte riktigt. Men skriv till honom förra då. Ja, typ hur funkar disken? Eller om du får 17 söker på som ja, jag får göra det sen. Vi var på Clas Ohlson och då köpte jag sådana här tassar till min möbler. En lampan. Ja, så jag hoppas att det funkar nu, för då kommer vi sätta ut lampan då helt enkelt. Ja, sen så köpte vi två stycken tvålpumpar. En till diskmedel i köket och en till på toaletten, jag tänker. En gryta. Det behöver någon. Två termosmuggar. En sån här, vad heter det? Dammbipappa, ja. Ett drakålakan. Så allting var jättebilligt. Alltså allt mitt landade på typ 1000. Så bra. Ja. Handdukar, blåa och grå. En liten sån här, för vi ska lacka om, vad heter det? Ja, olja. Och knivstället. Ja, just det. Det pratade vi om. Och sen olja till det. Linnevatten, så ska lukta bomull. Linschips. Och
lite godis och en vitamin well som man har längst ner. Men jag tänkte räcka. Det blev det inte. Nej, det blev inte det. Bad. Duschdraperi. Det blir kul att sätta upp. Toarengöring. Och alltså det här är min nya grej. Cashewnötter som smakar sour cream and onion. Alltså det är det godaste med det. Det hade de. Allt det blev 1 000 kronor. Och så köpte vi det här skostället. Och det ska vi också bygga ihop ju. Så den här lilla låda. Mm. Varför låter den så? Vad är det för fel på diskmaskinen? Alltså jag får ett psykt ut snart. Åh! Alltså... Nej. Vi får ta matbordet när det kommer att typ stå på det. Jag vill så gärna. Ska det där funka? Jag vet inte. Egentligen hade jag nog behövt, vad heter det? Slipa. Mm. Får väl stå så gott sig, men det känns som att den är ytbehandlad liksom. Mm, kanske den behöver stå längre då. Mm. Eller om den ska ta åt sig någonting. Vi löste både tvättmaskin och diskmaskin till slut. Mm. Problemet, så det är som bra att veta. Vattenlåset var det. Ja, heter det så? Att man måste ju något annat, men det är inte typ... Vad heter det då? Att man måste sätta på vattnet. I alla fall, vattentillförsel. Ja, vattentillförsel. Så det hade han förra hyresgästen stängt av. Mm. Att jag... Typ. Är det än särskilt farligt? Men om det... Klockan är nu 10 och vi har legat i sängen och kollat på lite program och sådär. Och nu håller vi på att packa ihop. Här är min packning, jag är i stort sett klar. Och vi ska åka tidigt imorgon liksom. Och då är det bara liksom åka hem och sen så händer ingenting mer imorgon. Som är värt att filma. Så jag tänkte helt enkelt ta och avsluta den här videon nu. Ni kan ta och trycka tummen upp om ni tyckte om den. Och ifall ni tyckte det var kul att hänga med här i Uppsala med de här två vloggarna. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!